Hej, Henrik Damsjö heter jag och jag jobbar bland annat som teknikansvarig på Filmvästmanland. Vi har teknik, professionell teknik för er professionella filmare där ute i länet, men vi har också teknik för er som aldrig någonsin har filmat för. Så om du behöver hjälp med ditt projekt, hör av dig till oss på Filmvästmanland.